Om någon säger till mig, bra sving, då säger jag ofta, nej, det var det inte. Men det var ett ganska bra slag. Vad är då skillnaden? För om ni tänker efter, det enda jag pratar om är att förbättra slagen. Inte så mycket om svingen. Det tar vi och diskuterar idag. När jag slår en golfboll så tänker jag bara på hur jag ska utföra ett bra slag. Vad innebär det då? Jo, att jag helt enkelt är rätt här och rätt här. Det är inte så många instruktörer och andra golfare överhuvudtaget som tänker på vad som händer här. Men tänk er själva om klubban är i rätt position och rak här. Men så är den till exempel då 90 grader stängd här. Ja, då är oddsen inte så bra för att den var bra vid bollen heller. Så hela den här sträckan måste faktiskt vara bra. Men räcker det då? Ja, det hävdar jag stenhårt. Träna upp ett bättre slag med den sving du redan har. Så kommer allting att lösa sig väldigt, väldigt bra. Det är ju dock så. Man kan gå den andra vägen. Om jag har ett svingspår som är kraftigt utifrån och in, då har jag ju inte någon vidare snygg sving heller. Men om jag ändrar slaget så att jag efter ett tag kommer inifrån och ut, då får ju svingen ett annat utseende, fast vi faktiskt aldrig har pratat om det. Så om man inte har tänkt att kopiera någon annans rörelse, så tycker jag att vi ska fokusera på bra slag, inte en bra sving. Blir vi alltså bra härifrån till hit, ja, men då blir det bra. För resultatet blir bra. Och jag brukar faktiskt fråga en del av mina elever när vi har slagit lite bollar så där och förändringen är klar, att de förstår vad de ska träna på. Hur mycket tänkte du på höften? Nej, ingenting. Ja, men hur mycket tänkte du på hur du hade stansen innan du slog? Nej, ingenting. Det faller bort. För fokus för hjärnan blir att slå ett korrekt slag. Jag har i många videos stått väldigt konstigt och ändå slagit dit som jag har tänkt mig. Och det är lite det hemligheten är. Hjärnan upptas för mig bara om hur jag slår bollen. Sen måste jag självklart ha bra balans. Jag kan inte stå hur som helst. Men det är inte det som avgör mitt slag. Utan hantverket, verktyget som slår på bollen är det som avgör. Så om vi ändrar lite fokus så kan vi lära oss bra slag. Och därigenom faktiskt få lite roligare sving. Det där är två helt olika sätt att tänka. Väldigt många har en svingguru i bakgrunden. Jag har ingen sån. Jag vill, om jag får bestämma, att vi lär oss att slå en liten drå. Men kommer någon och vill lära sig att slå en fade, fine, då gör vi det. Men då koncentrerar vi också på att slå rätt slag. Det är inte riktigt samma sak som att gå svingträna. Det är betydligt krångligare om jag måste kopiera varenda centimeter av vad någon torspelare gör eller vad någon guru gjorde på 70-talet. Det är inte sällan man ser och hör någon, ja, men min preferens, min idé är att vi ska svinga som den och den gjorde på 60-70-talet. Då har vi att göra en stund. Kan vi lära oss ett bra slag betydligt snabbare? Ja, det kan vi verkligen göra. Vi kan ta din sving och så gör vi bra slag i din sving. Vi lägger till kvalitet härifrån till dit. Sen får du stå ut med att svingen troligtvis ser lite roligare ut också. Men det är inte det vi fokuserar på. Alla videos handlar om det här. Lära dig slå bättre slag istället för en oändlig kämpande. Ja, jag vet inte vad jag ska säga ens. När vi knappt kommer till att baksvingen är klar. Lär dig slå rätt slag. Så har vi en roligare golfframtid framför oss. Lycka till!